På Centrum för forskning om funktionshinder, förkortat CFF, så bedrivs det en hel del verksamhet. Bland annat så har vi en öppen föredragsserie med föredragshållare. Och vi har idag bjudit hit en av föredragshållarna till den här fina soffan för att få möjlighet att höra lite mer om hennes forskning och ge möjlighet för dem som inte kunde delta på hennes föredrag att få höra lite om det här spännande doktorandprojektet. Jag heter Therese Fridström Montoya och jag sitter här därför att jag är föreståndare för CFF och till vardags så är jag också funktionshinderforskare inom rättsvetenskap. Jag jobbar på juridiska institutionen här på Uppsala universitet och är universitetslektor och docent i civilrätt. Men nu ska vi istället få höra om och av Karin Jansson. Ja. Och först så undrar ju jag och säkert många andra, vem är du Karin? Ja, jag heter som sagt Karin Jansson. Jag är doktorand på institutionen för socialt arbete här på Uppsala universitet. Som tidigare har jag en utbildning inom mänskliga rättigheter och en master i rättssociologi. Så ganska tvärvetenskapligt. Ja. Mellan det så jobbade jag som överförmyndarhandläggare på en förvaltning. Okej. Och det var lite där jag såg möjligheter till ett avhandlingsprojekt. Såg en del frågor som jag ville utforska. Ja. Så det var lite så vägen har gått. Jag förstår. Och nu nämnde du ju ditt doktorandprojekt. Så kan du berätta lite mer om det här projektet? Absolut. Jo, jag tar i fokus att titta på hur ställföreträdarskap, alltså godmanskap och förvaltarskap, fungerar i praktiken. Och jag har riktat mig in lite närmare på just hur personer som har en god man eller förvaltare har möjlighet att utöva självbestämmande inom de här uppdragen. Så vilka möjligheter till inflytande och delaktighet som de kan utöva. Och är det alla personer som kan tänkas ha god man och förvaltare eller är det en särskild grupp? Ja, precis. Jag har riktat in mig på personer med intellektuella funktionsnedsättningar. Och varför just den gruppen? Ja, frågorna blir väldigt aktuella just för dem när det kommer till just det här med beslutsförmåga och sådär. Just det. Och varför behövs den här forskningen då, tycker du? Jo, men generellt så är det väl ett ganska outforskat område. Det finns många frågor som vi inte har svar på än. Mycket att titta på generellt. Och det gäller ju också det är väldigt viktigt för många personer som det här rör, om man säger så. Det är många som har en god man eller förvaltare. Jag tror att det är 82 000 personer ungefär i dagens läge. Sen så kanske just med mitt projekt så skulle jag väl hoppas att kunna bidra till att ge personer med intellektuella funktionsnedsättningar en röst i den här frågan. För de hör sällan om det här och att jag vill att de ska ses som deltagare och kunna dela med sig av sina upplevelser, i synnerhet för mitt del. Så du vill inte riktigt forska om dem utan med dem? Precis. Och vad har du hittills funnit då? Det är vi ju nyfikna på. Ja. Jo, men det är ju hittills preliminära resultat, absolut. Men av datan jag har samlat in hittills så kan jag ju se att utrymmet för personer med en god man är att utöva självbestämmande. Förlåt. Ja. Är ju ganska litet faktiskt. Okay. Det finns såklart variation mellan olika uppdrag och bland olika personer och i olika frågor. Men jag skulle säga att även i de mest optimala uppdragen så finns det praktiska omständigheter som försvårar det här ganska mycket. Kan du ge något exempel? Ja, precis. Jag har en informant som berättade om en person som ville gå och köpa en bussbiljett på egen hand. Gode mannen var väldigt positiv till det här. Tyckte det var positivt att de ville vara självständiga. Gick till Pressbyrån. Såg att det fanns olika varianter av biljetter. Och tänkte att eftersom han studerade SFI så kunde han köpa en studerandebiljett. Men när han sen gick på bussen kom det en kontrollant som sa att det här är fel typ av biljett. För att det krävs att du pluggar på universitet istället. Och det visste inte han och hade inte fått information om det. Så att han fick böter. Och det var en väldigt stressig situation för honom. Han mådde väldigt dåligt. Och sen ledde det till en ekonomisk skada också. Som han inte riktigt hade råd med.
Och det gjorde att gode mannen blev lite fundersam om den kanske måste vara lite mer restriktiv till sånt här i framtiden för att undvika den här typen av situation. Just det. Så att det är ett typiskt exempel på praktiska svårigheter som kan uppstå. Just det, och som då leder till att man inte får så stort utrymme eller möjlighet. Exakt. Kan det liksom vara på andra sätt också? Alltså, kan det till och med gå åt andra hållet? Ja. Precis. Nej, men tyvärr är det ju så att ibland så tar till och med gode männen över bestämmanderätten från personen istället för att stödja dem till mer självbestämmande. Och det är ju inte riktigt tanken med ett godmanskap, men det är av allt från praktiska skäl till att få undvika sådana situationer som jag nämnde innan. Och det finns ju även sådana här lite mer rutinmässiga där det är att en gode män tenderar att ansöka till Skatteverket om en särskild postadress. Vilket innebär att personens post går raka vägen till gode mannen istället. Okay. Och även om det görs av väldigt egentligen positiva skäl så resulterar ju det i att personen blir ganska utesluten från frågorna och får inte möjlighet att utöva inflytande. Nej. Och får ingen information heller. Precis. Nej. Exakt. Men är det bara negativt då med godmanskap? Nej, precis. Nej, det är det verkligen inte. Nej, jag vill ändå framhålla att jag ser godmanskap som en väldigt positiv insats som vi har och att det behövs verkligen stöd för personer som behöver hjälp med att bevaka sina intressen och så vidare. Sen är det väl frågan mer att vi måste titta på hur vi kan göra det här bättre. Just det. För det finns stora förbättringsområden. Och jag skulle också vilja framhålla funktionsrättskonventionen här. Just det. Att där är det väldigt viktigt för oss om vi ska efterleva den att vi lägger fokus på möjligheten för dem att faktiskt utöva självbestämmande även i godmanskap och förvaltarskap för den delen. Just det. Och det är väl till och med så också, om jag får slänga in en liten egen reflektion, att funktionsrättskommittén har ju kritiserat också Sverige för att vi inte klarar av att erbjuda människor möjlighet till självbestämmande när man har ställföreträdare. Ja, precis. Ja, men du Karin, det här låter ju jättespännande och viktigt. När kommer avhandlingen? Ja, den kommer senare 2027. Är tanken. 2027, det är jättemånga år. Då får vi ge oss till tåls. Jag tror att det finns många fler än jag som ser fram emot att läsa den här boken så småningom. Okay. Och kanske så får vi chans också från CFFs sida att bjuda tillbaka dig till ett sånt här softsamtal när du har ännu mer att berätta när avhandlingen är klar. Ja, jag kommer gärna. Ja, vad fint. Det ser vi fram emot. Och tack så hemskt mycket Karin för att du ville komma. Tack så mycket.